Fina fisken har åkt till Nyköping för att träffa Jocke Pettersson, fiskeguide och vårdare av vattnet Lake Sibbo. Här simmar stora gröna gäddor omkring och vi hoppas kunna kroka en riktigt fin madam på ett ismeterspass. Ismetersgädda. Ice on pike. Där borta är Jocke. Vi ska snacka lite med Jocke sen. Jocke är dagens guide. Där plingrade det en bjällra också. Okej, det är mycket prylar när det är ismeter. Och det gillar vi. Då är det där olika grejer. Jocke har en liten annan setup. Jag har lite mer färdiga prylar. Jag har inte tid att sitta hemma och knyta och fixa, så att jag har så här färdigköpta smidiga små såna här vippor. Jag har mitt lilla ismetespö. Det är ett roligt spö. Det är gult. Och så har jag så här färdiga tackel som jag köper de färdiga, slipper knyta själv, och då är den skjutbar, den här övre kroken, så att man kan anpassa den efter sin betesfisk. Och då tänker många så här, ja, men då kanske man tappar fisk när den här inte bär och så där. Men jag har ismetat rätt mycket med de här och jag har inte tappat en enda fisk. Så duktig är jag. Vi kör lite ovanför den här tafsen också, så har jag jag har en liten självlysande plupp för att skydda knuten, och sen så har jag ett sänke. I det här fallet så tror jag det är 13 gram. Jag ska inte fastna i prylarna allt för mycket. Okej, jag lodar djupet här. Jag har ett räkneverk så jag kan se hur många fot. Annars har jag också en lina här som markerar, tror jag, varje halvmeter. Så man, om man inte har ett räkneverksrulle, ett haspelspö till exempel, en haspelrulle, så kan man lätt mäta av sitt djup med hjälp av linan. 26 fot är det, och då fiskar vi på 20 fot. Jag vill ligga ungefär 4-6 fot ovanför botten. Jag kör med döda mörtar som jag, de är frusna då, och sen så har jag dem i en hink med vatten så att de tinar. Det är viktigt att de är relativt färska. Det är sen så dött eller levande, det kanske inte spelar någon roll då, men har man dött bete så är det viktigt att det är färskt. Här finns en liten fettknöl där vi sätter bottenkroken. Och det sitter den ganska bra där faktiskt, och sen så kan vi då justera upp det här tacklet. Och sen så sätter vi under ryggfenan, sträcker vi upp det här fina tacklet här. Och så har vi våran betesfisk tacklad. Oj, den här var lite dålig fenorna såg jag. Men det gör ju ingenting. Man kan också styla det här. Man kan använda typ så här wing and flash flugbindningsmaterial. Man kan ha sänke, bly, pärlor. Alltså det är så här, ja, hur mycket attraktionsprylar som helst. Jag har inte kört någonting med det. Det har gått ganska bra ändå. Men ja, om detta tvistade lärde. Okej. Okay. Kör vi ner den här lilla fisken. Där någonstans. Så.
linan sen, den ska vara frikopplad. Så att när gäddan hugger så kan den löpa med linan så här utan att känna något motstånd. Och framförallt då så hinner vi fram till grejerna också så att den inte står på slidbromsen och drar ut linan så här, utan den ska bara kunna åka iväg. Och då känner inte gäddan heller att den sitter fast någonstans, utan då simmar den iväg i lugn och ro, stannar, vänder mörten i munnen och sen sväljer. Och då har vi chans att i lugn och ro göra en bra krokning. Kroka fisken kanske innan den har vänt eller precis efter att den har vänt, och då blir den ofta väldigt fint krokad i mungipan. Då blir det lättare att göra en bra release. Vi lägger ner vårt lilla spö här mot vår lilla rigg. Då tar vi tag i linan på det här viset och så gör vi en trolleriknut, som jag brukar kalla det. Jag vet inte om det heter så, det finns säkert ett bättre namn. Och den här lilla öglan, meningen med varför vi gör så här, det är för att den ska lösa ut så här, plopp, vid napp. Och öglan behöver vi för att hänga i den här lilla vippan. Så att en liten trolleriknut så där. Sen tar vi det här lilla klippet. Hakar i den här lilla kroken. Tar vi pingisbollen med magnet. Oj, så fastnar vi. Sen finns det olika tjocklekar på den här magneten. Det är smalt, mittemellan och ganska tjockt. Och det här är då olika motstånd för hur lätt den ska lösa ut. Jag har på det tjockaste där. Jag vill att den ska lösa ut väldigt lätt. Det är lite vind idag och det är stora gäddor. Den ska bara ta, den ska lösa ut här väldigt lätt när det väl händer. Och när det fäller sen, då brukar jag springa fram och titta på rullen så här, att hur många fot lina som den har tagit ut. Varför gör jag det? Ja, det är roligt att se hur många meter. När man räknar om det sen då som utök, och då kan man titta och se att ja, men den här gäddan, den tog med sig 20 meter lina innan jag hann fram. Den var väldigt aktiv i början medan andra inte är det och så vidare. Då ska vi sätta ut resten av våra redskap, våra ismetespön. Jocke, han har varit flitig. Han är nästan klar. Jag har ganska många kvar. Så nu kör vi. Det bjuder strålande väder från båda ismetarna som har bett sig ut på isen för att fånga en gädda. Det bjuder hål blir det. Det står var anglare fritt att välja själv var han ska sätta sina hål. Isborrar, isbön, krokar. Men vad nu? Det gäller att hålla hålen rena från is. Annars kan de frysa igen och då missar man fisken. Aj, aj, aj. Oj! Ja, den där har fällt. Titta, vad kul. Jag tror jag tar med mig vattnet. Tar du pulkan, Jocke? Ja. Så kilar jag bort. Jag låter dig kroka först. Ja, gör det. Okej, då ser vi fisk som tar lina här. Den har plockat ut rätt mycket så vi stoppar den i flykten och krokar. Oj, oj, oj. Och väldigt vad den var sprallig. Oj, en liten gädda är det nog när de blir så där hoppiga. Oj, den tar lina. Det är inte så där jättetung. Oj, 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 oj. En pigg. Väldigt vad den var pigg. Ja, den var inte så. Oj. Åh, ja, inte jätteliten tycker jag inte den var. Där. Väldigt fint krokad. Ytligt. En liten, ja, vad du nu kan väga. Spräckt nollan. Ja, nollan spräckt. Tycker du guida bra även där bortifrån, Jocke? Ja. Ja, en fin gädda. Jag är 4 kilo. Ja, vad det nu kan vara för någonting. Ja. Väldigt grön och fin buk där. Inte någon mycket mask på den heller. Det tittar vi alltid efter om det är lite mask på gäddan, om man kan misstänka att de står still mycket. Hookouten, ja, du hade den, förlåt. Ja, jag vet inte, det räcker den där. Du når ner med den.
Smidig avkrokning. Ja. Så där. Då har vi börjat dagen. Men jag kan som har spökat lite först. Ja, det kan det vara. Ja, nu ska vi ta en tia. Ja. Det är bara början. Oj, farligt att säga så där alltså. Bye bye. Pajkin. Jag vet inte. Du, Jocke Pocke. Ja. Den här har löst två gånger nu. Ja, den här fiskar, det är den där som har stått och stirrat på. Ja, 6 fot. Körde jag den på. 6 fot, ja du ser. De går uppe liksom. Du Jocke, sån här har inte jag. Nej, det är ett rödingblänke då. Jag vet inte, jag tycker det verkar funka bra så att... Det är pimpat liksom? Ja, det är pimpat. Okej. Framförallt på de här vårisarna när det är sån här stark sol och grejer, så att det blir lite glitter i vattnet. Så det verkar vara bra. Ja, ja, ja. Det är för många gånger varit mer för att det var en tillfällighet liksom, att just de hålen funkar bra. Ja, men, framförallt sådana här dagar när det är mycket ljus. Ja, mycket ljus, soligt och sådär. Så det är ju många som säger samma sak som dig, som har ismetat mycket och ismetat bra. Du, jag tänker på en sak. Det är nylon på den här. Är det en slump eller? Jag föredrar nylon på isfiske faktiskt. Det gör du? Det gör jag. Tycker jag har fått bättre resultat av det. Med tanke att jag tycker nylon har mindre benägenhet att frysa fast i isen. Så att den går liksom lite smidigare. Och sen är det ju lite elastiskt då, så att den är ju lite förlåtande. Ja, det, jag tycker jag... Du, den här har du byggt själv? Ja, jag har byggt en vippa själv då. Med ett sånt här renspann, och grejen är att jag vill ha lite längre vippar. Men du har... Dels är det lättare att se då, och sen, ja, jag tycker det blir ett bättre fiske liksom helt enkelt. Ja, det är lättare att se. Ja, man ser att det blir en jäkla svung i hugget så att man hör pinglan bättre. Så att... Just det. Du, det här spöet är lite längre. Ja. BFT-spöet, jag kör ju också dem, alltså vilket... Jag tycker det längre spöet är lite mer förlåtande att drilla på. Ja, jag tycker det också. Ja. Jag vill ha lite mjukare spön, men jag vill ha styva spön. Alltså det korta spöet, får man mycket fisk över 10 kilo, eller liksom, ja, de är lite, inte kanske över 10, men över 7, 8, 9, 10 då är det kanon av majoriteten av fisket, eller mycket fisk är på det här stora spöet. Men samtidigt så är det ju svårare att lasta och krångligare att ta i bilen. Ja, det är ju nackdelen med det, men... Jag tycker det är bättre, och framförallt då vi ser om fisken kanske är lite dåligt krokad och så här, så att den har ju, det blir lite mjukare rörelser liksom. Ja, precis. Så att jag tycker det är en fördel. Ja. Jag tycker de, jag har svårt att bestämma mig, men det är skönt att då kan man blanda om man vill. Ja, man kan blanda. vi har ju varit här några dagar innan och testat lite grann i vinter, du och jag. Det är ingen hemlighet, och vi missade ju en stor fiskare. Det var en annan lycklig fiskare som var här och fick ta en 16 kilo, så var 16, över 16 kilo vägde den jävla kilo, prick. Den missade vi med bara några dagar. Ja. Men annars har det har varit en hel del stor fisk. Ja, vi har ju fått några skapliga fiskar. Det är en fantastiskt rolig sjö. Ja. Thank you.
Vi flyttar all utrustning och hoppas att kvällskortet ska ge en utdelning. Vi vill ju fortfarande ha den här riktigt fina fisken. Det gick inte så bra för oss på första stället. Nej, det hände inte så mycket där. Jag vet inte varför det var så riktigt, men det var ganska grumligt i vattnet där inne, så att jag vet inte om det kan vara en förklaring, men man vet inte. Min kompis Björn Blomqvist, han brukar säga till mig: Johan, du måste lära dig att fiska där fisken finns. Precis. Eller hur? Det stämmer. Det är så. Det fanns ingen fisk där, så då åkte vi till en annan vik här nu istället. Och så har vi tänt grillen. Blir lite lunch här mitt på dagen. Precis. Det är eftermiddagskortet här nu som gäller. Det är väldigt fint väder nu då, men man får hoppas när solen går ner bakom träna här att det skuggar lite. Då brukar jag kunna ge lite fina gäddor här. Men ibland sådana här tröga dagar, jag har märkt alltså även stora gäddor. Alltså det kan vara att vippan den bara sänker sig. De står och tar den på plats och så står de still där liksom. Ja, ja. Jag var med om sådana här 7-8 kilo så här, som man har gjort. Som gör så. Och jag har varit med om att vi har varit där när vi var där. Och den har fällt längst bort. Den missade vi nog. Nej! Jag satt den. Det var en liten välkonditionerad gädda det här. Idag så är det plusgrader ute och då är det inte så jättebråttom med fisken. Men är det minus ute, och är det dessutom mer än 6 minus eller 7 minus, då fiskar vi inte gädda överhuvudtaget, för det kan vara, man kan skada gäddans känsliga slemskikt och ögonen. Så att hantera gäddan fort när ni får upp den ur hålet, det är ett bra tips. Sådär. Det är intressant här också, för här är det som du sa Jocke, här är det skugga nu. Ja, och två fiskar här på skuggplatsen. Det brukar vara så på det här stället, så att det är väldigt ofta det. Att det markerat. Det är när skuggan kommer. Ja, så då går vi mot en bra period nu då, för snart så skuggar alla våra prylar. Jag hoppas det. Ja, det går bra det. Rusa ut med 20 fot lina. Oj, det är mycket. Ja. Ja, den... Kolla, han har fått ett litet bett där. Ja, de får såna här skador. Det är nog ett gammalt leksår där. Lekskada kanske. Jag tror. Tuffa tjejer. Ja. Härligt. Visst. Nu releasar jag din fisk. Ja, releasar den. Ja. Nu får du vara guide. Man måste... är noga det där, man vet aldrig. Tada! Nu tar vi 10. Jag har hört det förr. Kan vara... Och jag klär på mig för snart... Jag smyger fram. Ja, gör det. Snart så försvinner den här värmen totalt och då kommer jag frysa. Vi är lite så här små besvikna. Vi skulle så gärna vilja visa någon riktigt fin fisk här. Tagen liksom på den här dagen, i denna stund. Men så här är det att fiska. Man kan inte beställa dem och det är det som är hela tjusningen. Ja, det är som vanligt när man ska ta med någon och visa upp sitt fina fiske. Jorden fortsätter att vända sig från solen. Dagen tar slut. Det blir ingen stor fisk den här gången. Det hinner bli mörkt när vi packar ihop våran utrustning och beger oss hem. Men även om vi inte fick någon jättestor fisk denna dagen, så har ismeterspasset den här vintern varit helt fantastisk.
Minns ni den lilla tjejen med den stora abborren som heter Sara i collaget i mitten? Sara ska ni få träffa nästa vecka tillsammans med Emma. Sara och Emma kommer nämligen att fiska fly versus jerk i Gäddsjön. Se oss då! Lag. Ja. Fly and jerk. Det är fel. Nej.